I Aktuellt ikväll. Störningar i flygtrafiken när miljöaktivister tog sig in på 7 svenska flygplatser. Idag inleds det stora toppmötet i Glasgow. Kan världen enas om klimatet? As Scottish poet Robert Burns once wrote, "Now is the day, now is the hour." Och LO öppnar för höjda pensioner med stöd av SD. Välkommen. En koordinerad klimataktion genomfördes idag mot 7 svenska flygplatser. Klimataktivister försökte stoppa flygtrafiken och ett 10-tal personer greps. Störningarna orsakade förseningar som drabbade många resenärer. Vi har suttit här efter väldigt varmt, jag och mina barn på ett fullsatt plan. Vi har inte fått gå av eftersom ingen har fått lämna eller komma in från någon gate. Det var vid lunchtid på söndagen som ett 10-tal klimataktivister tog sig in i avgångshallen på Bromma flygplats. Minst 2 av dem tog sig ut på en av landningsbanorna, satte sig ner och försökte klistra eller limma sig fast på själva underlaget. Och de blev senare gripna av polis. Ytterligare en person försökte limma fast sig mot nosen på ett av de parkerade planen. 4 personer greps, misstänkta för flygplatssabotage respektive luftfartssabotage. Händelsen verkar vara en koordinerad aktion av den klimatorganisation som kallar sig Extinction Rebellion mot 7 svenska flygplatser. Bland dem Malmö, Halmstad, Växjö och Landvetter. På Bromma flygplats demonstrerade en handfull aktivister inne i avgångshallen. Det var 2 uppe och så var det 4, 5, 6 där nere. Och de, vad gjorde de? Sjöng lågt, tomorrow någonting, hördes knappt vad de sjöng. Fast det var ganska tomt där då. Ja. Var det dramatiskt? Inte alls. All sån här typ av olovlig intrång på bana är naturligtvis allvarligt. Det är inte minst för den som utsätts för detta. I Rom har G20-mötet med världens ledare avslutats idag. I en gemensam slutkommuniké lovar ledarna att verka för 0 i nettoutsläpp av växthusgaser runt år 2050. Ledarna enades även om att målet för den globala uppvärmningen ska begränsas till 1,5 grader, vilket går längre än det mål på 2 graders uppvärmning som sattes vid klimatmötet i Paris 2015. The planet's health today will dictate the health, happiness and the economic prosperity of generations to come. It is also impossible not to hear the despairing voices of young people. Ladies and gentlemen, COP26 begins in Glasgow tomorrow. Quite literally, it is the last chance saloon. We must now translate fine words into still finer actions. Och många av ledarna reser nu vidare från Rom till det stora klimattoppmötet i Glasgow i Skottland. Där möts representanter för nästan alla världens länder för att försöka lösa klimatkrisen. Sjungande miljöaktivister i ett regnigt Skottland där FNs 26:e miljötoppmöte har inletts idag. The demonstration today is on Halloween and with the title of the demonstration is Stop Climate Horror, because that is the reality, the horror we've seen. Ett konferenscenter vid floden Clyde. Där ska de mötas, företrädare för regeringar från omkring 200 länder. Näringsliv, religiösa grupper, forskare, världens urfolk. Det handlar om planetens framtid, om klimatet. As Scottish poet Robert Burns once wrote, "Now is the day, now is the hour. We either choose to achieve rapid and large-scale reductions of emissions to keep the goal of limiting global warming to 1.5 degrees, or we accept that humanity faces a bleak future on this planet." Vad kan då uppnås i Glasgow? Mötet uppskjutet ett år på grund av corona.
betecknats som det viktigaste sedan Paris 2015. Max 1,5 grads uppvärmning av planeten. Men hur nå det målet? En hel del står på spel i Glasgow. Vår korrespondent Anna-Maja Persson är nu med oss direkt från Glasgow. Hur stort är det här mötet egentligen? Ja, omkring 120 stats- och regeringschefer kommer att vara på plats här i Glasgow från och med imorgon. Ungefär 25 000 delegater sammanlagt. Det här är den största internationella konferensen någonsin i Storbritannien och en gigantisk logistisk utmaning. Förutom den vanliga säkerhetsproblematiken så måste man ju också hantera den pågående coronapandemin. Alla måste testas innan man ens kommer in på området varje dag och kunna bevisa att man är negativ, att man inte har bär på smittan. Och det här är ju förstås naturligtvis en någonting som alla vill undvika. Det är en superspridar-event, ett superspridar-evenemang som forskarna faktiskt varnar för. Och mötet pågår i 2 veckor och flera stora demonstrationer planeras. Vad vet vi om det? Greta Thunberg är på plats. Hon kom igår från London med tåg och hon fick ett rockstjärnemottagande på stationen här i Glasgow. Det var aktivister, det var poliser, det var ett stort medieuppbåd och det blev riktigt rörigt där, kan jag säga. Hon ska vara med i en demonstration den 5 november. Sen kommer den stora demonstrationen äga rum den 6 november när omkring 100 000 personer väntas delta. Och dessutom så är Extinction Rebellion, som vi hörde om tidigare i sändningen, på plats här också. Och andra mer radikala grupper som inte riktigt vet vad de kommer att hitta på. Tack Anna-Maja, med oss direkt från Glasgow. Och Agenda tar också upp klimattoppmötet, eller hur Camilla? Ja, det blir mer om vad som krävs för att klimatmötet ska bli en framgång. Och det var ett haveri att Sverige testade så lite i början av pandemin. Det har Coronakommissionen slagit fast. Och socialminister Lena Hallengren och regionrådet i Stockholm, Irene Svenonius, svarar på kritiken. Dessutom ett stort agendareportage med och om Stefan Löfven och hans 7 svåra år vid makten. Jag träffade honom här om veckan och fick en kram. Det är lite typiskt Stefan Löfven som person. Men bakom det döljer sig en ganska slipad maktspelare naturligtvis. Ja, vi ses i Agenda direkt efter Aktuellt. Tack Camilla. LO öppnar för att Socialdemokraterna kan driva igenom en höjning av pensionerna med stöd av Sverigedemokraterna. Det viktiga är att försöka hitta en politisk väg framåt, säger LOs ordförande Susanna Gideonsson till flera medier. Har vi politiska förslag som riskerar inom situationstecken att stödjas av SD, så ska inte det hindra oss. Frågan om de svenska pensionerna hanteras i huvudsak i den parlamentariska pensionsgruppen, där alla partier utom Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna ingår. Nyligen gjorde Socialdemokraternas ungdomsförbund SSU ett utspel om att moderpartiet borde lämna pensionsgruppen och istället lägga fram förslag om höjda pensioner i riksdagen och hoppas på stöd från Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna. I intervjuer med både Dagens Nyheter och Sveriges Radios Ekot idag är LOs ordförande Susanna Gideonsson inne på samma spår och tycker att det finns för många låsningar i svensk politik idag. Men till SVT Nyheter ger hon ett annat svar och säger att LO inte vill samma sak som SSU. Vi har inte sagt att pensioner är en viktig fråga. Den är viktig både nu, om 5 år, om 10 år, om 20 år. Och därför är det viktigt att ha en politisk bred överenskommelse om pensionerna. Men vad vi vill, se till att det faktiskt händer. Och där lägger vi ett lika stort ansvar på Socialdemokraterna som på alla andra partier som ingår i överenskommelsen. Det är att genomföra den, men genomföra den i så fall fullt ut. Polisen har fått in över 4500 anmälningar om hedersbrott de senaste 2 åren. Det rapporterar Ekot i Sveriges Radio. Det kan till exempel handla om fall där flickor misstänks bli bortgifta eller könsstympas. För drygt 2 år sedan infördes en särskild hedersmarkering i polisens utredningssystem. Tillverkningsindustrin i Kina fortsätter att bromsa in. Problem med elbrist, nedstängningar och höga priser på råvaror påverkar utvecklingen.
Enligt Kinas officiella inköpschefsindex så är nedgången oväntat stor. Även tjänstesektorn tappar fart, visar färska siffror för oktober. Nu sport med allsvensk fotboll och amerikansk fotboll. Och vi börjar med allsvenska guldstriden där Elfsborg idag åkte på en tung förlust borta mot Norrköping. När den ständigt målfarlige Per Frick satte 2-1 mot Norrköping i den 22 minuten gick Elfsborg upp på lika många poäng som serieledande Malmö FF. Elfsborg på rätt kurs fram till det här. Simon Strand hade redan blivit varnad när Ishak Abdulrazak försökte springa ifrån honom. Ytterbacken utvisad och tog sedan ut sin frustration på det här sättet. Elfsborg lyckades sedan med den nya matchplanen efter paus. Håll tätt fram till den 79:e matchminuten. Hemmalagets forcering bar frukt. Linus Wahlqvist noterades för kvitteringen. Alla poäng väger ändå tungt i en guldstrid. Tungt blev det för Elfsborg när Samuel Adegbenro 6 minuter från slutet avgjorde med sitt 16:e ligamål. 3-2 till Norrköping. 2005 var senast Sverige spelade EM-final i amerikansk fotboll och laget vann då guldet. 16 år senare fanns chansen på nytt på hemmaplan i Malmö mot Italien. Men den här gången var det aldrig nära. Italien var bäst från start, ledde med 34-0 i halvtid och kunde fira som Europamästare efter seger med 41-14. Jag tror ärligt talat vi hade ju vårt bästa läge hittills. Jag har varit med sedan 2012. Så vi, ja, det är klart, vi hade ju ganska höga förväntningar på oss själva. Och tyvärr så blev det inte så idag. Nu är vädret och det blir milt och ostadigt, eller hur Per? Ja, november inleds med milt och ostadigt väder, det är helt rätt. Och närmast nu under kvällen och natten så är det också läge att varna för ishalka i gränstrakterna mellan Lappland och Norrbotten. Verkar som att vi inte får igång mina väderkartor här bakom mig. Och det är i alla fall varning för ishalka. Regn på kalla ytor eller underkylt regn gränstrakterna Lappland-Norrbotten. Men sen har vi ett nytt regn som sveper in från sydväst. Och det här är några jättegamla kartor som inte alls stämmer. Det här var nog helgen som gick det där. Så att jag vet inte riktigt hur vi ska göra. Men det är alltså en ostadig inledning på den nya veckan. Det är milt också. Kommer vara mest gråmulet och plusgrader i så gott som hela landet. Solen kan visa sig lite på Gotland imorgon och vi har splittrat regn också över de västra delarna av landet. Sen framåt tisdagen så kommer upp ett nytt regn söderifrån och ser ut att vara lite kraftigare det här regnet och det kommer delvis slå över i blötsnö sen i fjällen när det når upp över landet under onsdagen. Men fortsatt är det mest då plusgrader, gråmulet och milt i stora delar av landet så här i början av veckan. Det får väl bli så där utan kartor den här gången då. Katarina. Tack Per för att du berättade trots att kartorna uteblev. Här avslutar vi vår sändning. Nu närmast följer Agenda och vi önskar trevlig kväll.